Den svenska hamburgarkedjan Max förbjuds att sälja två av sina hamburgare. Nu hotas företaget av vite på 100 000 kronor i månaden enligt nyhetsbyrån Siren. Det är gay och low carb som inte längre får säljas, något som Dagens Nyheter också har berättat. Det saknas vetenskapliga belägg för att lågkolhydratkost fungerar och därför får inte livsmedel med de märkningarna säljas i Sverige. Livsmedelsverket upptäckte Max hamburgare sommaren 2015 och har sedan dess försökt få företaget att sluta med dem. Men Max har trots det fortsatt att sälja de populära hamburgarna. Men nu tar Livsmedelsverket in med hårdhandskarna och hotar med vite på 100 000 kronor per månad om hamburgarna fortfarande finns kvar på menyn. Senast den 1 januari 2017 respektive den 1 juni 2017 måste Max ha slutat med märkningarna.